Folk verkar vara lite mjuka i starten här, men jag tror vi jobbar upp dem. Jag tror vi går till en... Jag tror vi går till en konsert helt enkelt. Du report, vill du ha glasögon? Åh, schysst! Ja, men fy fan! Va? Hej! Ja, ha snart! Var är ni ifrån? Jo! Nej, jag vill springa! Hej då! Hej! Varsågod! Tack! Som jag sa, jag tycker vi går till en konsert. Vi kanske hittar lite schysstare folk där. Kom, nu. Helt lagom temperatur också, det gillar vi. Nu verkar det som att alla är i rörelse åt ett håll och vi har ingen aning om vart folk går. Men vi tänker att vi följer med strömmen, så vi ska se om vi kan få reda på någon av någon vart de är på väg helt enkelt. Hej! Jag kan ställa en jätteenkel fråga, vart är ni på väg? För alla går åt det här hållet. Vi vet inte. Inte vi heller! Har ni något kvar ni inte ska missa? Kings of Leon! Kings of Leon! Har ni något band ni ska se eller? Kings of Leon, vi måste se dem, vi måste se dem! Thank you.